bra inledning. Tack. Jag tänkte be er att blunda. Chefen öppnar dörren, kliver ut från sitt hörnkontor och blickar ut över landskapet av skrivbord. Jo då, alla sitter där de ska. Ingen står och hänger vid kaffeautomaten i onödan. Istället så knattras det på tangentbord, det lyfts lurar och letar viktiga papper. Chefen kan tryggt återgå till sin lugna vrå. Nu kan ni titta. Vår inledning är tagen från den senaste bilagan från Universum om framtidens företag och arbetsgivare. Vi vill idag inspirera er, men framförallt tillsammans med er försöka förändra hur vi ser på user experience i förhållande till vår organisation och som framtida arbetsgivare. Jag heter Anna Lindqvist och jobbar som teamchef och strateg på Kruna tillsammans med min fantastiska kollega John och 350 digitala experter i Norden. Och jag har under de senaste 10 åren haft förmånen att jobba med både lokala och globala företag och deras förflyttning med att ta det traditionella sättet att kommunicera till att också integrera det digitala för att skapa ännu bättre upplevelser, både digitalt och fysiskt. Det gäller både ledningsgrupper, marknadsavdelningar, säljkårer, individer med mera. För vi har under många år pratat om den här transformationen som vi är i och varit inne i ganska så länge. Och jag vet min inledning, den osade av konservatism. Men hur mycket har våra organisationsstrukturer egentligen förändrats hos oss vanliga företag i förhållande till omvärlden och våra kunders och oss självas beteenden? En fråga som varför finns organisationen till är inte lika lätt att svara på idag som förr. Förr när vi kunde ha fokus på produkten och dess funktion och kanske inte så mycket på vilket mervärde produkten skulle ge mig som användare. Då var också fokus på antalet resurser du hade i företaget som kunde producera tillräckligt fort. Idag vill vi kunna frigöra människors sanna potential och skapa en kultur där alla mår bra för att kunna vara effektiva, produktiva, innovativa och lösa verkliga problem för att kunna leverera bra upplevelser och service. Allt fler väljer också arbetsgivare utifrån att man kanske står för något mer. Att man också är attraktiv som arbetsplats utifrån de förutsättningarna vi faktiskt har idag. Att vara mobila, effektiva, flexibla utifrån min livssituation och mina personliga drivkrafter. Ändå så ser organisationsstrukturerna och verksamhetssystemen och ledarskapet väldigt lika ut hos oss flesta. Om vi då inte är beredda att förändras på insidan, hur ska vi då kunna påverka kundupplevelsen på utsidan och möta den här transformationen? Digital transformation kan betyda väldigt mycket och beröra många områden. 3 stora områden där utmaningarna är särskilt stora är teknologin, där många företag har alltför etablerade processer som gör det svårt att ta till sig och dra nytta av de nya verktygen för att faktiskt kunna växa och behålla sina marknadsandelar. Affär och organisation. Ja, även där så är det många som har kanske lite för policies, arbetsflöden och svårt att samarbeta, vilket också skapar hinder när man vill förflytta sig snabbt. Och kundupplevelsen. Att få alla i företaget att jobba kundcentrerat är en utmaning, men också ett måste om man ska kunna leverera bra upplevelser och konvertera smart. Vi kommer idag prata om transformation utifrån de här 2 perspektiven, teknologin och affär och organisation. Och vi lämnar kundupplevelsen lite därhän. Vi pratar jättegärna mer om den i vår monter, men det är de här 2 vi kommer fokusera på. Men Anna, UX då? Var det inte det vi skulle prata om och komma hit för? Du, det är en väldigt bra fråga. Bättre nu?
Ja. Hur kommer då UX eller användarupplevelsen in i en organisations digitala transformation? Ja, det finns klart flera aspekter, men först vill jag bara säkerställa en sak. Att som designer eller som UX-designer så säger man att vi designar saker för användare. Fast våra användare, de är ju faktiskt människor också. Det är ju människor vi vill designa för, inte bara en random användare. Och vi är anställda på företagen, vi är ju faktiskt människor också. Och vi har ju våra behov och våra förväntningar. Och just förväntningar tänkte jag nämna lite kort om. Alltså generationen som har vuxit upp med den här digitaliseringen från start, de har ju en helt annan liksom förväntning över arbetsplats och miljö, vare sig den är fysisk eller digital. Och man nöjer sig liksom med vad som helst, kraven bara ökar hela tiden. Och arbetsgivaren ska stötta min personliga ambition och min utveckling och inte motarbeta den med hjälp av, eller med hjälp av, med tråkiga system eller förlegade arbetsprocesser. Så tittar han på mig. Du är min chef. Jag sprang över den här bilden på nätet här om veckan. Som handlar om att det kanske är dags att införa värnplikt igen. Och visst, det är en satirisk bild, men på ett sätt så tycker jag ändå att den speglar någonstans verkligheten. Liksom. Att vi anställda har mycket högre krav och vi nöjer oss inte med vad som helst. Och det är lite intressant. Varför skulle vi nöja oss med en medioker upplevelse på arbetsplatsen när vi aldrig skulle göra det i vårt privata liv? Det finns så många olika tjänster för nästan allting idag som är extremt väldesignade, de allra flesta. Vare sig det handlar om att handla mat på nätet eller som i det här fallet att redigera foton i din telefon eller padda. Och skulle jag testa en app och jag tycker så här, men här funkar inte så bra, den här är lite krånglig. Jag hoppar ju på nästa liksom. Det är så man funkar. Men så kan vi inte göra på arbetsplatsen och på samma sätt. Men vad kan man faktiskt göra redan imorgon som anställd då, eller chef? Det viktigaste är att göra någonting överhuvudtaget. För att bara fortsätta som alltid gjort. Ja, det är ju dumt att misslyckas liksom, om man vill komma framåt. Till exempel kan man testa ett nytt verktyg. Det här är exempel på verktyg som jag och mina kollegor i våra projekt arbetar med. Såklart beror det på vilken typ av projekt eller om det finns vissa så här säkerhetsaspekter. Men det viktiga att ta med sig är att det är vi tillsammans i teamet som bestämmer hur vi ska jobba i varje specifikt projekt. Det är ingen annan som säger åt mig, John, nu ska jag använda det här verktyget eller det här. Så tillsammans i teamet formar vi det. För att det ska bli bra, effektivt och roligt tillsammans. Och det påverkar inte bara oss det här. Många av de här programmen är ju en kontaktyta ut mot kund. Man kanske inte är inne och läser mina anteckningar i Evernote eller tittar på mina råskrifter i Sketch. Men i övrigt är det ytor som vi delar med kunden. Så därför kan man ju försöka tänka till lite efter. Före. Tänka till före. Ja, jag förstår. Men som sagt, det är ju en kontinuerlig process där man hittar perfekt verktyg för ett specifikt behov. Och jag säger inte att Post-it på något sätt är dåligt. Ibland är det kanske den absolut bästa metoden för att snabbt testa någonting eller få upp någonting på en whiteboard. Men just i det här fallet, så det var 2 veckor sedan, så skulle jag hjälpa en kollega att sammanställa resultatet från en workshop som inte jag varit med på. Så fick jag det här då. Det skulle digitaliseras liksom. Och just i det här fallet så var det liksom viktigt vart på skalan en viss post-it hamnade. Inte bara att den satt liksom någonstans utan i förhållande till någon annan då. Så det krävdes lite utmaning så här och detektivarbete och reda ut det här fågelbot med 200 post-it på en och samma plats. Så nästa gång så tänkte vi testa ett verktyg som heter Stormboard som är en digital post-it variant liksom. Och än så länge har jag faktiskt bara testat att signa upp mig, testat lite snabbt med en kollega. Och det verkar lovande. Och det är det som är så bra med många av de här programmen som ni såg på skärmen tidigare, att ofta så kostar det ingenting att bara testa. Antingen finns det en demoperiod, eller så finns det en gratis version för få användare, eller så finns det en version du kan använda hur länge som helst fast den saknar vissa premiumfunktioner kanske. Men allt som oftast räcker i alla fall för att utvärdera. Är det någonting som passar bra eller inte? Men med det sagt så säger jag inte att man måste springa på alla trender eller alla nya program som kommer ut. Det tycker jag inte. För att det finns ett uttryck som heter digital fashionista.
som är lite grann att en person som hoppar på det senaste hela tiden, kanske bara just för att det är det senaste, inte för att det finns någon slags tanke bakom det. Och en digital fashionista kan sitta på väldigt mycket kunskap och insikter, men ofta så stannar informationen hos den personen själv då, och sprider inte det vidare. Så bli inte en digital fashionista. Jag hade tre råd för det då. Ha och följ någon slags övergripande vision. Vad är det faktiskt ni vill uppnå med det här då? Nya digitala verktyg. Och utvärdera konstant. Gav det den effekt du hade hoppats på? Och kanske viktigast av allt, om det fungerar bra för dig eller ditt team, så fungerar det förmodligen bra för någon annan på ditt företag. Så sprid den informationen vidare i så fall. Och förutom att testa en ny mjukvara så kan man också lägga lite UX-kärlek på kanske en egen mjukvara eller ett eget system. Förutom att det kanske blir lite mer lättjobbat och lite roligare att jobba med, så kan man också spara pengar och tid. Så om vi tar till exempel ett helt vanligt intranät. Om man skulle lägga lite fokus på det och försöka identifiera förbättringspotential. Och då skulle jag rekommendera att fråga användarna. Alltså de anställda, de som använder varje dag. Vad har ni för synpunkt på det? Hur skulle man kunna göra någonting annorlunda? För att förenkla eller förbättra eller förtydliga någonting. Och jag tror att ni skulle bli förvånade faktiskt. Alltså ganska enkla medel och rätt frågor att hitta de här lågt hängande frukterna. Och så bara för att ta ett räkneexempel. Så att man har 200 medarbetare som använder ett intranät varje dag. Kan ni hitta någon grej, något flöde, någonting som förbättrar det som gör att de sparar 30 minuter i veckan, eller så lite som 6 minuter per dag då. Ja, förmodligen blir de både gladare och nöjdare, men om man räknar lite på det. Ja, så blir det nästan 5000 timmar på ett helt år. Som skulle kunna användas för att göra roligare saker, eller mer värdeskapande saker, än rent administrativa saker. Ja, vad finns det annars för fördelar, förutom det jag nämnt tidigare, med att fokusera på UX inom organisationen? Ja, delvis har vi de mänskliga värdena med nöjdare medarbetare och att de generellt sett stannar längre i bolaget och de trivs. Och det blir även ett bättre samarbete och bättre samsyn internt. Och på den andra sidan, då, med relaterat till kostnader och pengar, så kan produktiviteten gå upp. Det blir en lägre kostnad på utbildning på de mjukvarorna ni använder. Och IT-service får ju då färre förfrågningar varje dag. Sen kanske det handlar om enkla handhavande grejer så de kan lägga tid på det de faktiskt är bra på. Okej. Vad finns det då för risker om ni inte agerar på det här? Inte har fokus på UX inom organisationen? Jeff Bezos, som grundade Amazon, sa att what's dangerous is not to evolve. Och han har rätt i det, att om man måste anpassa sig till en föränderlig verklighet. Om inte ni gör det så kommer förmodligen era konkurrenter göra det. Och risken är att de springer om er. Hamnar ni för långt efter så är det svårt att komma ikapp. Vi kan liksom inte fortsätta jobba på samma sätt som vi gjort hela tiden. Jag vet inte om ni känner igen den här bilden. Den dyker upp då när det pratas om UX versus design på nätet. Och på ett sätt så tycker jag att den är ganska bra, för att den visar på något sätt att det inte alltid att våra användare gör precis det vi har tänkt. Eller inte så vi har designat i alla fall då. Just i det här fallet vet jag inte om upplevelsen blev så mycket bättre att gå på en sank gräsmatta istället för att komma torrskodd fram. Men visst, det gick ju fortare i alla fall. Men jag skulle vilja illustrera det med ett annat exempel. Nämligen Hillary Clinton, som ganska nyss var i blåsväder för att hon hade varit oförsiktig med statshemligheter när hon använde en privat e-postserver och sin mobiltelefon istället för en säker krypterad dator på kontoret. Och i alla fall en del av anledningen var att hon helt enkelt att det var enklare. Det var mer bekvämt att använda som BlackBerry. Så kontentan är på något sätt att användare, alltså människor, alltså vi anställda, ofta gör vad vi tycker är mest bekvämt i stunden. Då är det bättre att ha någon slags process för det, så man kan liksom hantera den risken då. Och slutligen, som jag har varit inne på lite tidigare,
den här nya generationen som är digital native eller teknikdrivna, de har höga krav på arbetsgivaren. Och så, det kommer bara fortsätta. UX är inte en nice to have feature, utan det är need to have hos framtidens arbetsgivare. Men varför är det då så svårt att förändra det här? Du pratar om risker, och det är oftast det vi får frågan om. Men det är så mycket risker om vi ska ändra vår policy eller någonting. Men det finns ju faktiskt risker som kommer hända. Det här som Hilda gjorde, det kommer ju bli fler sådana typer av exempel om man inte vill förändras. Och en av de förändringarna är ju faktiskt att det som är det mesta, att det måste på något sätt börja i grunden. Och när vi fortfarande uppger i undersökningar att det främsta hindret för digitaliseringen är den interna organisationen. Inte budgetarna och inte möjligheterna, utan sättet att jobba, leda och samarbeta, så borde svaret vara ganska enkelt, att vi borde börja där. Men att leda idag handlar lika mycket om att leda med hjärtat som med hjärnan. Att skapa en förändring och driva en innovationskultur handlar inte om en process eller fina titlar. Det handlar i grunden om vilka beteenden och karaktärsdrag ni vill främja och kanske inte främja när ni skapar den här nya kulturen. För oavsett vilka teknologiska innovationer vi kommer möta framöver, för jag lovar, de kommer ju inte bli färre, så är det faktiskt människorna och medarbetarna som kommer göra skillnaden om ni kommer lyckas eller misslyckas. Så våra chefer och ledares karaktärsdrag spelar en avgörande roll för att möta morgondagen och faktiskt redan dagens medarbetare. Och främja den förändring som vi så många faktiskt vill försöka få till. Till exempel, har vi en förlåtande kultur som tillåter oss att göra misstag, våga testa nya verktyg och testa nya metoder? Har vi ett ansvarsfullt företagande, det vill säga verkar vi för ett högre syfte, där människor känner sig delaktiga, tar personligt ansvar och löser faktiskt verkliga problem? Är våra ledares drivkrafter att utveckla andra före sig själv och bygga starka samarbeten över gränserna, det vi kallar för empati och medkänsla? Och agerar vi också utifrån det vi säger, det vill säga har vi en integritet? Så företag behöver inte bara en digital strategi ut mot marknaden. Man behöver även en strategi som inkluderar medarbetarupplevelsen, vad den är idag och hur ni vill att den ska vara imorgon. Detta är i grunden ett Customer Experience Index. Jag skulle inte prata om kundupplevelsen, men det ska inte heller. För den här kan faktiskt lika gärna användas för att illustrera medarbetarupplevelsen, vilket jag har gjort om den till. För båda är grunden för hur du idag konkurrerar och vinner på marknaden. Det företag som lyckas med att skapa även den starkaste och bästa användarupplevelsen i sin organisation är också det företag som lägger vikten vid att inte bara möta de mest grundläggande behoven längst ner. Man lägger också vikt och kärlek vid att förhöja och förenkla upplevelsen när jag som medarbetare ska utföra mina arbetsuppgifter i vardagen, interagera med mina kollegor och med kunderna såklart. Det fokuserar även på medarbetares känslor och personliga drivkrafter. Men trots att så många vd:ar säger att de vill bli bäst inom CX, så lägger 70% mest av all tid på att lösa kortsiktiga problem i organisationen och ut mot kunderna, istället för att ta reda på varför upplevelsen inte levereras som den ska. Om du tar reda på orsaken, det vill säga roten till problemet, försöker lösa det permanent, ja, men då skapar ju du den här tiden till att faktiskt jobba med det översta lagret i pyramiden. Det kommer ta er från bra till exceptionellt bra. Och för att bli ännu mer konkret, det är ju faktiskt så att vi har också arbetsprocesser som gör det ganska svårt. För vi lever kvar med gamla arbetssätt och metoder. Vi gör som vi alltid har gjort, fast det händer ganska mycket mer på utsidan. Och det vet vi ju om idag. Det är ju inte direkt att någon har missat det. Stora strategier, stora budgetar, stora lanseringar. Väldigt mycket data samlar man in idag. Men det är inte många som analyserar den eller optimerar den. Istället börjar man gärna om igen.
Men herregud, det här har vi ju gjort förut. Mm. Kortsiktigt tänkande som glatt och lättvindigt finansieras. För det finns inget ägandeskap för resultatet eller ägandeskapet. Det vill säga, man har inte satt vem som ska äga målet och man är inte transparent med vad som faktiskt har levererats på det. Men såklart så ställer vår omvärld nya krav på oss att jobba. Långsiktig planering behöver lämna plats för systematiskt experimenterande. Där vi med hjälp med våra insikter och all data vi har samlat in kan faktiskt fatta smartare och snabbare beslut. Men det är klart, det ställer ju också krav på alla i ledande positioner att bygga in förståelse och flexibilitet i sin organisation. Ett iterativt och agilt arbetssätt. Ja, visst låter det enkelt. Och ändå är det just de här invanda rutinerna och beteendena som ställer till det för oss i digitaliseringen. Att vi på insidan inte vill, förstår eller kanske inte kan på grund av de här hindren möta en digital transformation. Så vad gör vi då på Kruna? Ja, vi försöker leva som vi lär, men jag ska ärligt säga att ja, vi är skomakarens barn på många områden också. För även vi lever ju i denna föränderliga värld. Vi har dock förmånen att ha ett stort gäng överflöd, skulle jag vilja säga, av människor med eget driv, kunskap och energi och nyfikenhet. Därför främjar vi, till exempel som John visade, att man fritt får använda och testa olika verktyg och metoder, men i en strukturerad form som vi sedan kan sprida vidare i koncernen. Vi har under året jobbat fram något som vi kallar för talangprofilerna, som stödjer våra medarbetares utveckling för att bättre ta tillvara på individuella talanger, främja både individen och företagets utveckling och slippa stirra oss blind på en kravlista över roller. Vi försöker vara en flexibel arbetsplats, det vill säga att man utifrån livssituation och uppdrag kan jobba som man vill. Det kan vara arbetstider, det kan vara var eller hur. Vi försöker utveckla våran kontext där vi verkar, det vill säga att miljön är anpassad för både kreativt tänkande och där man också får lov att fokusera. För vi, om någon, verkar i en bransch där det är stenhård konkurrens om våra medarbetare. Och om inte den individens upplevelse av oss som organisation och varumärke är bra, ja, då kommer inte vi vara en attraktiv arbetsgivare i framtiden. Så om vi ska försöka sammanfatta allt det här nu då, John. Precis. Fem snabba tar vi med oss. Takeaways. Sista slide. Gör UX precis lika viktigt internt som externt. Ifrågasätt gamla eller ineffektiva arbetssätt. Finns det ett annat sätt att lösa det här problemet på? Testa nya saker som Anna sa, men ha någon slags strategi för det. Bara spring inte blint på allt som dyker upp, för att det dyker upp väldigt mycket. Använd ny teknik för att förenkla arbetet, effektivisera det, gör det roligare att jobba. Och som Anna har varit inne på nu i slutet där, förbered organisationen för förändring. Förbered och involvera. För det är som sagt medarbetarna och kunderna som du måste ha med dig i framtidens transformation. Tack och lycka till. Bra, stort tack. Det var ju faktiskt inte ett enda ord om inbound marketing, och det var ju jättebra. Jag ber om ursäkt för det misstaget i början, men ibland så snurrar det till i skallen. Har vi några spontana frågor till John och Anna? Kom igen nu. Nej. Om ni tittar på, ni pratar om intern UX. Om ni tittar på era kunder som ni jobbar med, och ni säger att ni själva driver det här, Var ligger de någonstans i det här området? Ja, väldigt blandat. Men jag tror att de flesta här inne, vi har kunder här idag, de känner nog igen sig ganska väl, skulle jag säga. Men det är också förmånen att vi då får lov att jobba tillsammans. För de har ju en självinsikt, så de är ganska långt komna i självinsikten och påbörjat den här resan. Sen tror jag att de flesta står i ungefär samma läge, att det är ganska mycket som ska till. Men man har en otrolig vilja. Och sen kan det ju vara så att
att de får jobba med de verktygen som jag har valt, vare sig de vill eller inte kanske. För att skicka en visionlänk till dem för att de ska titta på den sista designen, så är det ju där de kommenterar på den så att säga. Du var ju i början på presentationen så visade du en slide med alla olika verktyg som man kan använda. Mm. Och det finns väl en tendens att små öar börjar använda olika verktyg i en organisation. Precis. Och det kan ju, vad är risken med det? Nej, risken är ju att om någon eller något team har hittat ett bra sätt att arbeta på att lösa ett visst problem och inte sprider den informationen vidare, ja, då blir det inte effektivt. Men finns det inte också en risk att det uppstår olika öar där man jobbar på ett sätt på en ö och så på ett helt annat sätt på den, och båda öarna är väldigt, väldigt nöjda med det? Mm. Ja. Och det är egentligen ingenting som har varit negativt för oss. Därför att vi har så många olika typer av projekt och kunder. Så att snarare skulle jag säga att risken är tvärtom. Om vi inte skulle ha den drivkraften att vilja testa så skulle vi nog stå still ganska så snabbt. Och det beror också på hur man har satt upp liksom organisationen. Vi jobbar ju i team och projekt då. Projektteam. Och i de teamen, det är då vi sätter, okej, vad ska vi använda det här projektet? Så lite är att organisationen är uppbyggd för att stötta lite det här sättet också från början. Och det är det vi menar med att ha en strategi och struktur för det så att det inte ska gå helt bananas. All right. Tack så hemskt mycket. Tack. Så är det då paus och fika stund. Ja.